God morgon, god morgon, god morgon. Det kanske är lite tidigt, men jag känner så här. Vi är välkomna till en ny vlogg. Jag kan inte prata så jättemycket för att alla sover. Klockan är typ så här. Vad kan det vara? Typ halv sex, halv sju. Nej, det kan inte alls vara halv sju. Det kan vara typ halv sex. Men välkomna fram till en ny vlogg. Och välkomna. Vi ska snart ta oss till jobbet, men först måste vi köpa en sms-biljett. Och vi kan ta bussen till jobbet, för att jag har cykeln på jobbet, så jag kan cykla hem sen, så vi måste åka buss till jobbet först, det blir nice. Så måste vi ha med oss lite ombytskläder, så att vi inte kommer behöva cykla hem sen i donkenkläder, för liksom det går ju, men inte så jättefräsch, inte så jättenice, så liksom det som är skönt med ombytskläderna, liksom de kan vara lite vilka som helst, liksom man ska cykla hem igen, de bara inte vara top-notch perfect. Man måste vara fräsch. Och så måste vi ta lite vaselin, eftersom att det tar en läppar är det där, så finns liksom nej, osexigt vem vi kysser för att ta en läppar, nobody know one. Så liksom, smör in dina läppar. Då är Freddan på väg! Och endast tomten, åh gud, här är det jättehal, liksom det är snö, men undrar, är det is? Jag har kompisar som har halkat där. I ain't gonna do that too. Så nu är vi på väg till spår, vi ska jobba lite. Det som är lite skevt och kommer att vara lite annorlunda är att jag ska inte öppna service. Jag ska jobba med Rika, så att hon kommer öppna köket. Och jag kommer här i kväll och bara, va? Det enda som är jobbigt är att det kommer, eller vänta, jag vet inte vad det är för dag för ens. Skojar, det var jag som förvirrad, inte allt. Nästa tisdag, då när jag jobbar, då kommer det vara nya produkter. Så liksom, nu är det lite bara, nej. Men jag är på väg till jobbet, jag ska öppna kök, det kommer vara lite förvirrande. Men jag löser det, allting kommer bli jättenice. Alltså jag tror verkligen på mig själv, det är lite bara kul. Så jag bara, nej, det är bara jag vaken. Det finns andra vaken, det är liksom folket börjar ofta att det inte är sex på morgonen, I guess. Nu är Freddan redo att åka buss, spårvagn ut och bli tagen av plankningstjänster, reningsgöringsmän. Och sen är det alltid samma visa för varje gång man går av i Norrtull. Man ska sen gå till Norrtull. Och busshållplatser liksom går här och bara don't kill me bylar. Jag vill inte bli påkörd. Och gud, när jag skulle gå av så på Sverkens bitch lyckade mig. Man bara hörde, låt mig gå av innan det ska gå på lilla gubben. Så blir allt mycket bättre. Vad skift är det att komma till jobbet? Alltså det kommer vara cirka 9 minuter kvar tills jag börjar. Och jag har inte så att jag har bytt här. Jag ska bara byta skor. Men det är så jättestigt att jag skulle jobba här i veckan. Fortsade McDonalds. Och så tar jag mina skor. Vem glömde på bussen? Vem har sen snott mina skor? Jag glömde på bussen. Jo, någon har snott fucking mina skor. Så jag har inga skor längre. Jag kommer här. Jag har mina nya skor i cirka 4 dagar. Eller 4 pass. Och liksom man kommer här och bara, det här är inte ok. Vem är det som har snott mina skor? Nope. Shame on you. Så då precis jobbat. Jag skulle ju öppna frukostkök. Så det gick jättebra. Jag brukar öppna. Men jag har varit lite förvirrad eftersom att jag vet vilka saker jag ska göra när jag inte öppnar frukostkök. Så liksom nu har det lite bara, jag har inte gjort det här på fett länge. Jag var fett bra på det förr i tiden. Men nu är jag bara, vad händer sker? Men jag hände på med den här kepsen vi köpte när det var på kurs. Och liksom den McDonalds kepsen var godkänd och klar. Men liksom min chefs bara, vad är det där för keps? Så jag bara, jag tänker ha den här kepsen tills ni ska få en ny egen keps till mig. För jag tänker inte dela keps med någon annan, för det är inte nice, det är nasty. Men jag är på rast igen och liksom det är stendött. Det är verkligen superdött eftersom att det är vardag, det är helg. Nej, det är vardag och sen så är det vinter. Det händer ingenting på vintern. Och sen så är det kul. Min chef är här, hennes chef är här och hennes chef är. Så liksom det är chef överallt och man kommer här bara, Men jag är på rast igen, jag slutar snart, jag slutar vid 16. Så det är nice, därför att jag ska cykla hem. Jag råkade göra det igen, men vad gör dem 100 år? Jag satt i hela en timme extra på kontor efter det slutade. Man bara kommer där, det slutar 16. Klockan är typ strax efter 17 nu. Vad fan har du gjort en timme? Jag har suttit och pratat med han, haft det mysigt och så. Så jag ska hämta cykeln nu, vi hade haft den i förrådet. Men de elektriker som är på att byta våra skyltar som var verkar där. Jag bara,
Hej, kan jag få min cykel? Det var väl självklart som lyfte över det första mischet. Man bara, tackar. Så jag kommer hem, men nu jävlar ska vi cykla hem. Hemma i hem, ljuva hem, kärlek, värme och kolla gud i gata. Okej, nej du vill det, vill det, gud den vill det verkligen inte, men I don't need a cat. The cat needs me. Hem kommer bara lägga sig i sängen och bara njuta av livet. Alltså det är det skönaste. Och sen alltså jag tog på mig mina, vad heter det? Det heter inte kalsongbyxor utan långbyxor. Det är inte långbyxor utan det är en bättre variant. Och långbyxor ska rekommenderas vid väldigt höga minusgrader. Liksom det var så nice att cykla och nu är det jättevarmt och skönt och benen. När man bara... Nice! Ja. Upp, fort. Och jag lilla Sabrina kommit hem. Och nu ska vi göra mat. Jag är inte hungrig men liksom hon är lite hungrig så hon ska göra mat. Hejsan till kameran, hejsan. Nej, inte när ser ut så här, Fredrik. När man både är fet och lycklig så man har en hönsko med chokladbollar. Vem behöver en hälsosam middag när man har chokladbollar? Njut av det. Jag tänkte jag var lite nyttig och äta yoghurt med cheafrön och müsli och sånt här. Det är säkert jättenyttig müsli. Men så hade den ner pizza och så att jag fick smaka en. Så att jag tar den. Och nej, det är banan på. Den måste vi peta bort. Men jag ska peta bort bananen. Men tack ändå. Det är en massa banan på. Ja, men jag läser. Nej, jag läser. Men jag har yoghurt i alla fall. Men smaka först. Det låter jätteläskigt. Banan på pizza. Jätteläskigt. Och ananas. Jätteläskigt. Nej, vi får se efter en trevlig, mysig pratstund. Jag tänker, jag vet inte riktigt hur det har varit. Men jag känner att klockan är sen. Jag ska snart sova. Så godnatt. Vi hörs och syns. Puss och kramar.